Hallå där och välkomna till Hela Sverige Grillar. Vi befinner oss i Karlstad. I det här avsnittet kommer vi åka hem till folk, kolla vad de kan göra vid grillen, vid sidan av grillen. Ni kan det här redan. Tjenare. Så Karlstad, nu är jag äntligen här. Nu ska jag se vad ni går för. Jag är taggad, jag hoppas ni är taggade. Glöm inte tumme upp där. Prenumerera på kanalen nya och kommentera vilken stad jag ska till i nästa avsnitt. Nu kör vi! Nu ska vi hämta en grabb som heter Leo. Och Leo, hans beskrivning, den är bra. Den är väldigt bra. Vi snackar om bra, marinerat, kvalitativt kött. Potatis är inblandad i det hela också. Och jag vet inte, vi reser oss upp och vi drar till Leo. Häng med. Aj! Aj! Ja, men det ser bra ut där, va? Ja. Vad i helvete? Nu har vi kommit fram till Leo. Det är tidigt på morgonen. Jag är taggad. Jag är hungrig. Som vanligt. Nu knackar vi på. Hallå där, hallå där. Tjena. Hur är läget? Det är bra, själv då? Ja, det är fint. Det är fint. Härligt, härligt. Det är bara att stiga på eller? Ja, det är bara att stiga på. Yes, yes. Fan vad gött. Välkommen till Karlstad då. Tack som fan. Tack som fan. Ja. All right. Ja. Nu är vi här. Fan vad kul. Leo heter jag. 17 år gammal, går teknik på Sundsta och idag hade jag faktiskt tänkt bjuda Sampe på lite marinerad flankstek, sparris, hasselbackspotatis och lite annat smått och gott. Jag ser att det är lite grejer förberett här. Ja, men jag har förberett lite här. Det här är då det som ska vara till köttet då. Ja. Vi har lite sparris, vi har lite timjan, förberett lite speciell olja, vi har lite persillismör i Det här tycker jag är så jävla intressant, för när man kommer hem till folk och ja. De ska bjuda på något kött och så vidare. Ja. Ligger oftast i såna här lådor. Ja, men det är marinering här. Vet du. Ja, exakt. För det här är ju köttbiten här i min marinering. Ja. Många kör ju den här lådan och många kör också plastpåsen. Ja, ja det blev lådan den här gången alltså. Det fixade han här igår alltså, så han får hoppas på att den smakar gött nu. Vad händer om man kör en plastpåse i en låda? Dubbel glazat. Det blir nog dubbelt så bra då tror jag. Alltså, du vet, jag vill inte se eller höra för mycket. Nej. Men jag måste gå ut och kolla på grillen. Ja, det gör det. Det är viktigt. Yes. Här har vi grillen då. Förberett lite innan alltså. Alltså det här är... Det är en schysst jävla grilljävel alltså. Ja, men den är fin alltså. Det är Gurras hus alltså. Tack som fan. Men vänta, det är en Weber Performer. Ja, med gasolstart. Med gasolstart? Ja. Och sen är det kol här. Ja, men det är lite det är lyx, vet du. Men jag har inte varit med sån här, så jag körde bara vanlig tändvätska och kol. Alltså det brukar fungera bra. Okej, vänta lite. Nu har vi Coop Extras tändvätska här. Är det här någonting? Det här har inte jag sett förut. Är det bra grejer? Ja, det är bra grejer. Jag var ju på Öland. Då var det någon som hade en typ ekologisk, vegansk, frigående tändvätska. Ja, jag stod och valde mellan den och... Ja, det var bra att den alltså. Fick jag säga att den funkar inte. Nej. Jag önskar dig lycka till, så sätter jag mig, dricker och typ och snusar lite. Lycka till, kör hårt. Tack. Leo håller på där inne i köket när jag förbereder sig och jag får en jävligt schysst, bra känsla här. Du vet, jag såg grillhandskarna där på grillen. Jag ser att det är en, eller jag får höra att det är både gasol och kol. Vet du vad, jag får bra känsla, bra första intryck. Det har jag sagt och så många andra förut också. Och sen har det visat sig att det var lite halvdant. Så jag ska inte säga för mycket nu i förväg. Kaggen säger bra känslor, det här blir nog bra, Samer. Så vi får bara lyssna på kaggen, hoppas på att kaggen har rätt helt enkelt. Det vi har här då är ju lite potatis då. Som jag har sköljt och skurit lite grann. Såna räfflor för att få in mer smak i potatisen. Även förberett lite olja. Här har vi lite timjan och grejer. Jag ska ju laga kött och potatis då. Jag har ju sett att det är många som gör det, men jag tänker att det är ett säkert kort och om man gör det bra så blir det riktigt jävla gott. Viktigt att man får in den här oljan i potatisen liksom. Ugnen är inte klar. Hur fan gör vi då? Alltså jag måste ringa Gurra alltså. Hallå? Tja Gurra, du, hur fan gör man med ugnen? Han kommer. Han kommer hit. Sådär någonting, inte allt för mycket. Sådär någonting, bara lite smaksättning. Sen ska vi även ha den här sparrisen då. Kan vi börja med att skölja lite snabbt. En plåtjävel ska vi fitta här också. Oj. Det är nämligen inte mitt hus där. Det är Gurra som har fixat det här. Tack till honom alltså. Vi tar brödet som vi ska sen rosta lite då med hasselnötterna. Sen ska vi också ha lite hasselnötter som är jävligt gött att ha till potatisen för lite extra aromer. Bara lite sådär.
Jag har ju gjort lite efterforskning då. Och Sampe vill ju ha sitt kött då, vad jag har förstått, mellan medium och well done, konstigt nog. Yes, potatisen, den är inne i ugnen. Den ska vara inne i ungefär typ 30 minuter. Ska ta ut den, pensla på den lite. Kanske lite mer olja beroende på hur den ser ut. Stoppa in den igen i typ en kvart. Sen då tänker jag köttet ska på grillen då. Under tiden kan vi också stoppa in hasselnötterna, brödet och timjanen. Som ska få ligga och gosa till sig lite i ugnen här. Där inne tror jag. Lite snygg detalj, lite parmesan på, inte för mycket så det tar över alla smaker. Men lite bara så man får en liten kontrast. För chilismör, hemmagjort såklart. Förberett igår faktiskt. 6,40 kvar på brödet, hasselnötterna, de ska ut snart. Låta dem kyla av lite, sen ska vi mixa dem lite. Tjena! Fan, tjena Sampe. Hur går det? Ja, det går fint alltså, tycker jag. Potatisen och lite annat smått och gott i ugnen. Ligger där och... Ja, lutar gott va? Ja, verkligen. Ja, det är bra. Har vi köttet här då? Marinerat igår. Okej, vad är det för kött vi jobbar med? Ja, men det vi har är ju flanksteak då. Ja. Vad jag har förstått så gillar du kött mellan well done och medium. Så här, du gör ju precis som du vill. Ja. Vill du köra medium eller whatever liksom? Ja. Kör din grej. Jag äter allt. Äter allt. Okej. Yes, men då tycker jag flanksteak passar jävligt bra till det. Ja. Sen har vi även... Är det en Japan eller? Ja, det är klart. Det är klart. Jävlar. Ja, farsans 50-årspresent alltså. Så det... Det är fina grejer vi har. Det är fina grejer det. Ja, ja. Jag drar till hästvagnen igen. Ja, gör så. Ja, och spelar lite kort. Ja, gör så. Vi syns snart. Det gör vi. Jag har ingen koll på hur man grillar med vinteln. Så det blir första gången där. Bara överföra det här in till mixen då. Här är ju då nu timjan. Nu ser det jävligt bra ut. Luktar fenomenalt. Så där, kolla, vet du vad fint. Så där. Så där. Vad jävla köttigt alltså. Det luktar gött alltså. Potatisen ska ut nu för en liten stund. Fina färger. Ska bara ligga på här och ge smak liksom. Det är så bra ut, jag tar och vänder den. Jävla fint. Tjena! Jag sitter och spelar lite kort här nu, men det är... Nu håller ni på där ute. Jag tror han är på grillmomentet. Det är nu det är intressant att börja. Kommer han fucka upp köttet? Kommer det bli bra? Kommer det bli för torrt? Hur blir ytan? Medium rare? Well done? Hur kommer det bli? Tycker vi drar och kollar, vi drar och kikar. Det luktar fan inte tokigt här kan jag säga. Nej, det luktar gött alltså. Det luktar riktigt jävla trevligt. Ja, ska vi kolla temperaturen lite snabbt. Och de tempcheckar alltså. Ja, men det är viktigt. Ja, ja, men den är klar vet du. Den är klar? Yes. Då går vi in med köttet här då. Yes, bara lägga på lite sparris där så länge. 60 grader nu, perfekt medium. Kan man få det här i en parfym typ? Det är... Ja, det är timjanen alltså. Det är fina grejer. Oh my god, vad gott det luktar! YouTube måste fixa en funktion där man kan känna lukt och dofter genom kameran. Jag måste bara ta en liten tjuv. Kolla här alltså. Ja, men det ser bra ut. Det ser bra ut. Kan jag inte servera Samp en torr potatis, det går inte. Någonting sådär, fixa till lite grann. Helt perfekt. Och även den ser jävligt bra ut. Lite salt bara. Fan, det är dags nu, Sampe. Det är klart alltså. Jag är nöjd. Det ser jävligt gött ut och som ni kanske känner på lukten så luktar det riktigt jävla bra. Det här ser otroligt ut och det ligger på den här brädan. Ja. Plus poäng. Det är
Okej, okay, fan, berätta. Vad är det vi ser här? Ja, men där vi har är ju då marinerad flankstek. På där ser vi lite hemmagjort såklart persiljesmör. Vi har hasselbackspotatis med lite rostade hasselnötter, lite parmesan på toppen och timjan. Sen till det lite grönt då såklart så har du ju sparrisen där då. Mm. Oh my god, vad gott kött! Ja, det är gött, eller? What? Nej, det var helt sjukt! Ja. Jävlar! Jag hoppas sparrisen har blivit klar, alltså. Det var lite stressigt där med potatisen och... Uff, det ser så jävla trevligt ut det här. Alltså, tanken med potatisen var att få krispig på utsidan och sen väldigt mjuk och len på insidan. Fortfarande inte torr med smakerna från timjan och grejer. Mm. Är det bra? Bro! Det bra? Här var fucking ljuvligt, alltså! Ja. Nej! Det är typ den bästa jävla potäten jag har käkat. Ja, det är så. Ja, nej, nej, nej. No cap. Ja, ja. No cap. Jävligt glad. Ni som kollar, ingen caps. Mössan är på. Det här är fucking sjukt. Det är sjukt bra. Ja. När vi hör flankstek, då tänker jag bara, okej. Okay. Ja, men det är mycket den, alltså. Folk tror inte det är bra. Nej, och men... grejen är så här. Jag tycker det är jävligt modigt av dig. Ja. Att köra på en flank istället för att... köra på ryggbiffen eller entrecôte som man vet typ kommer gå hem. Ja, men alltså jag tänker så här, en ryggbiff mediumbär, jag tycker den är skitgod. Men om du ska ha den liksom, alltså mer tillagad, tycker den blir så jävla torr och konig alltså. Ja. Så jag valde att köra på flanksteken. Ja, men lite alltså, grövre köttfibrer liksom. Jag kan säga så här, jag hade fan betalat mycket pengar för att få in det på en restaurang alltså. Ja, men det värmer. Ja, när det kommer till grill, matlagning och allting, det känns som att de flesta... säg att de är duktiga och de gillar att göra burgare och pasta. Ja. Är du samma sak eller är du mer åt det här hållet? Jag lagar lite vad som, men alltså jag tänkte så här. Jag har en jävla god pestpasta, men det är inte så mycket grill i det. Alltså man kan grilla kycklingen, men det är inte samma sak. Mm. Så jag tänkte slå till med alltså sparris, flankstek, det är mycket grill i det. Wow. Burgare är lite uttjatat för dig tycker jag. Det har ju det är många det. Som jag började till dig, tänkte jag. Alla kan göra en burgare. Ja. Det är inte så svårt, men det här är liksom enligt mig... Fan, det krävs lite mer hjärna för det, alltså. Ja. Är du nöjd? Alltså... Ja, men alltså jag är nöjd. Ja. Jag vet inte, jag kände, alltså flank, var den varm eller? Det var bra. Ja, men det var bra. Mm. Ja, alltså det var väl det mest jag kände att liksom tajmingen. Så att det är varmt. Mycket inom matlagning handlar ju om timing. Ja, exakt. Alltså att tajma det bra med potatisen och ett av dem bättre. Ja. I den här serien, 100%. Wow. Ja. Jag ska njuta vidare så... Ja, men gör så. Så hörs vi sen. Det gör vi. Ha det gött. Nej, det är bra. Ja, allt satt. Det var bara lite stressigt där med sparrisen. Jag skulle slänga på sparrisen samtidigt som köttet där så det blev varmt och bra. Men ja, jag löste det. Slängde på lite snabbt bara i slutet där. Men ja, det gick bra tycker jag. Ja, du. Jajamän. Stort tack som fan för att jag fick komma hit, smaka på den goda maten. Ännu det bättre jag käkat. Ja, men det är bra. Och jag har varit oss. Ja, men det är skönt att höra alltså. Så det gick bra så där. Ja, jag tycker jag gillar din ödmjukhet men ändå liksom självförtroendet du har där vid matlagning och grejer. Så det är jävligt kul. Ja, men det är viktigt. Det är viktigt. Jag ska hämta en tackgåva. Ja. Det är ju burkar på G här. Vad gillar du för smaker? Alltså, Nocco är gött alltså. Det är mycket... Många favoriter man har alltså. Välj, men, välj. Oh, jävlar du. Ja, jag skulle väl säga Jussi Melba sitter inte fel alltså. Nej. Jag tycker den är fin. Ja. Tycker den är fin. Ja, men vi kör Jussi Melban. Vad gillar du för bars? Bars? Gula, kanske? Ja, ja. Men det blir bra. Kör vi det. Ja. Så. Ja. Min tackgåva från dig för att jag vill komma hit. Fan, tack så jävligt schysst. Alltså, jävlar, och sen okay. Så får du en jävligt schysst kepa då också. Klassiska kepa. Jäklar vad gett. Så jag hoppas det här är fine. Ja, ja absolut. Det var jävligt kul att ha det här. Alltså. Ja. Riktigt jävla roligt. Då har vi några sista ord till alla som tittar. Tack som fan. Det var jävligt roligt att ha Sampe här. Alltså. Nöjd med maten. Det är det alltså. Det är det. Jag vill säga att det är Karlstad levererar hittills som fan. Det här är en fucking kung vid grillen och matlagning och allt möjligt. Det ska ni veta. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag springer vidare. Gör så. Ha det gett. Hej. Hej. Ja, gott folk. Nu blir det dags att röra oss hem oss till Håkan. Håkan Bråken, jag vet inte om han är bråkig. Men vad vet jag, han verkar vara en riktigt god farsa. Han bjöd mig redan i somras att komma ner till Karlstad och käka hans barbecue-aktiga grejer som han ska bjuda på. Då. Låter väldigt intressant, ser väldigt intressant ut. Och det går rykten om att han redan håller på med köttet
sen tidigt i morse och vi snackar 6, 7, 8 timmar plus på grillen. Jag vet inte riktigt vad han ska göra. Det ska bli otroligt intressant. Jag tänker vi slutar snacka och vi rör oss till Håkan. Häng med! Ja, jag tror vi hittar rätt här, va? Håkan, är det här han befinner sig? Nu har det blivit mörkt också från ingenstans. Kom igen, nu går vi in här. Marschaller överallt här. Det visar ju mig vart jag ska gå här. Titta på det här. Kommer ju ställa sig och värma sig lite så länge. Fan vad mysigt. Okej, så sitter en fågel där. Kolla. Här är marschaller också. Fan, det luktar liksom julafton lite nästan. Vi ser ju fotspåren här. Vi följer alltid fotspåren. Här går vi. Hallå där! Ja, tjena! Hallå, hallå, hallå! Tjena! Här står du. Ja, här står jag. Hur är läget? Den frå. Ja, fint Håkan som va? Ja, tjena Håkan. Ja, tja. Fan, tja, fan vad kul att ha dig här. Nu är vi här, ja, alltså. Ja. Äntligen. Där satt han. Du skrev, ja, till mig när det var sommar. Ja, det var lite skillnad då när jag stod här när jag la den videon. Exakt, ja, exakt. Ja. Men alltså fan vad mysigt det här. Ja. Du gjort det trevligt som helst ju. Ja, nice. Verkligen, ja, alltså. Håkan Westlund, 43 år, Vårberg, driver ett byggföretag och en färghandel gör jag när jag inte grillar. För vi berätt här en hel del på smokefire, lite rök, smak, riktig barbecue, långgrill. Där har vi en flasksida, babe ribs och vi har lamb racks. Tillsammans med det så kommer jag dra på en liten oxfilé. Det måste man alltid ha när man grillar. Förhoppningsvis väldigt häftig servering här till Sampe. Vad är det jag ser? Ja, här har vi kört en stund idag. En Weber Smokefire. Stämmer. Berätta, vad är det här? Det är den sjukaste maskin jag sett. Jag vet inte ens vad det här är. Det är en pelletsgrill. Okej. Okay. Ja, fina grejer. Får ju röksmak på köttet, ställer in temperaturen precis hur du vill ha den. Ja. Och hur länge har det här, för det är lite olika grejer inne. Hur länge har det här legat här inne? Ja, men nu är vi nog snart uppe i 6 timmar. 6 timmar? Ja. Så du börjar tidigt idag? På morgonen, förmiddagen typ, blir det väl? Ja, strax efter lunch. Ja, ja. Exakt. Okay. Exakt. Här har vi ju... Du har en app till din grill? Ja, precis. Precis. Det är klart man ska. Så här ser du. Ja, jag tänder den vid 12.59. Gör i ordning när vi smygar till. Fick en liten dipp här, ser du det? Ja, 15-tiden där. Fick du en, ja, dipp? Vad hände, ja, då? Strula lite med pelletsmatningen. Ja, jag, okay, blev lite kallsvettig, okay, där. Okay. Hur fan ska jag lösa det här, tänkte jag. Ja, ja, ja. Sen har jag varit stabil. Ja, används precis. Används det här till någonting? Du kommer få se. Ja, vad är. Grillhandsken är där. Ja. Här har vi den klassiska Weben, kolgrillen, va? Ja, precis. Vi måste ju ha en 57 till med så vi kan köra på lite snabbare, lite hetare. Just det, så den kommer vara med då också? Den är med då. Fan vad roligt alltså. Ja. Ja, men och jag kör den inte helt original utan på den så kör vi på gourmetstore med då. Ja, du har moddat grillen lite eller? Jajamän. Ja, och ja, det är den här eller? Det är den där. Oh shit, vad, ja, nice. Ja. Potentialen här nu, ja, är ju här någonstans. Ja, jag hoppas att uppfyller förväntningarna med. Men hur mycket av den här arian spenderar du tid på? Det är mycket. Det är mycket. Det blir mycket. Ja. Du kan få fråga min familj sen. Ja, här kan man sitta och värma sig så länge. Precis. Se att det står lite bärs här redo, ja, till en korg. Ska jag smaka med en grillbärs eller? Ja, nej, men det kan jag väl göra. Det nu eller när det börjar bli dags med... Nej, men man tar väl under tiden med, eller? Det gör man, absolut. Men vi startar väl med att tända upp den. Ja, men det, ja. Självklart. Jag har ju fått blandade kommentarer om kemetylen, ja, tändvätskan. Ja. Vad säger du där? För nu verkar ju, jag får ju känslan om att du kan grill liksom. Nej, men jag tycker den är bra. Ja. Jag gillar den bättre än de här biogrejerna. De, ja, kan strula lite ibland. Där, jag kommer fram till att så mycket kemikalier som möjligt. Ja. Då brassar det på alltså. Så är det ju. Ja. Så är det ju. Ja, du har ju redan en liten gladare under. Ja, men jag fuskar lite. Ja. Och smackar vi på den där. Vi ser om det går att tanda igenom. Där ja. Där satt han. Där satt han. Okej. Satan vilka flammor. Mot mig här. Ja, nu är vi igång. Okej, men igång. Alltså... Vad tycker du? Tycker du det är grillsäsong eller? Kan vi säga till folket att man kan grilla året runt? Det kan man. För det är du ingen gör det. Tvekan. Ja, det är klart man grillar året runt. Vi ska åka hand på det. Ja, vad jag känner att du ska få göra din grej. Ja. Jag rör mig in. Lycka till. Tack. Vi ses snart. Ja, ska vi se om det är dags att ta in köttet. Ska vi ta in det och förbereda här lite grann på... Lägga på barbecue-såsen med mera. Ja, ser bra ut.
kör vi in ribsorna och lammraxen. Ja, det ser bra ut. Jag hoppas inte det ramlar isär bara. Här ska nog kunna bli något. Kör vi lite classic på den. Och så kör vi lite honung på ribsorna. Det är lite roligt faktiskt, en lokal producent. En kompis som driver den här firman. Kanske ska jag ta med den här rackaren in faktiskt och göra sitt med den med. Nu har vi en lite här, det brinner som fan här. Ska vi se, på den här rackaren så kör vi lite sirap istället för barbecuesås. Nej, men tråkigt att köra barbecuesås på allting. Lite sirap smörjer vi på och så på grillen så den karamelliseras lite grann, lite lagomt. Hoppas att vi får den perfekta sötman till grillen. Ja, men då är det väl dags att skära upp huvuddelen i huvudrätten. Givetvis en oxfilé. Ingen grill utan oxfilé. Inte när man har sånt här finbesök i alla fall. Och jävlar vad bra grejer. Ja. Det är fin utan. Då är frågan, hur stor bit ska jag sampa ha? Ja. Ett par sådana behöver han nog, det tror jag att. Den får vi tro på. Ute i grillen. Ja, då får vi se hur temperaturen ser ut här ute. Jag tror faktiskt att jag börjar förköra lite sparrisen med serrano-skinkan. Vi startar den här får vi se. Vi lägger den på det varmare här sen. Så slänger vi upp en liten tomat med. I tomaten så har vi en liten parmesan med chili-kryddning. Det gäller att få pannan varm. Det här är hela hemligheten på dagens meny. Vi börjar köra det får vi se. Ja, vad fan, det kanske är dags att ta på sig förkläder med. Full fokus på maten, förkläder är inte så noga. Ska vi se, vi kan få lite lagom värme på denna. Vi kör en grönpepparsås. Och hemligheten är ju lite rom i såsen då. Perfekta fruktigheten. Ja hörni, Håkan alltså, det är, alltså jag säger det hela tiden, jag tror jag kommer till ett bra ställe här att det är bra grejer på grejer. Men alltså, ärligt talat nu, har vi någonsin varit hos någon som har en sån där grill? Alltså vi har dubbla grillar på det första, alltså han kör appen till grillen. Alltså jag får ju så mycket Freddy Schiller vibes så det är helt sjukt. Jag ser ju mig själv som Håkan om 10 år kanske. Alltså det är sådär jag vill vara. Smoka liksom racks i 8 timmar. Det är alltså, vad fan är bättre? Och dricka bärs. Det är så vackert alltså. Timar allting rätt med varandra. För det är det jag kommer fram till. Att grill och matlagning generellt handlar om timing. Du ska kunna tajma potäterna och friesen och såser till köttet så att det är bra tajmat med varandra. Det är den svåraste utmaningen i matlagning, vågar jag säga. Så tajmar han det rätt så är jag övertygad om att det här kan bli hur bra som helst. Så var det tummarna på Håkan. Fan, ser ut som de här behöver lite mer värme tycker jag. De där kanske inte var de roligaste jag gjort. Helvete. Jaha, nu är det smyg. Kika lite. Ja, det får du göra. Det är riktigt. Vad är det som ligger på tallriken där då? På tallriken har vi oxfilé. Det måste vara oxfilé när Sampe på besök. Okej. Okay. Ja. Den är lite pepprad ser jag. Ja. Schysst. Smör har du redo här också. Smör har vi redo. Okej, bacon inlindad sparris. Det är grejer alltså. Nej, fel. Jaha. Ja, vi kör serrano-skinka. Okej, förlåt. Ja. Det ser jävligt lik bacon ut. Ja, det var det verkligen, jag bara kollade. Ja, precis. Ja, jag gillar den. Fint salt där. All right. Ja.
Får vi se här inne då? Nej, ser. Helst inte. Nej, okej, okej, okej. Får vi öppna locket här då? Det får vi, definitivt. Ja, ja men se där! Oh, det här. Vad är det heter nu igen? Pork belly. Det kan även kallas för grillat fläsk. Det här ser magiskt ut alltså. Shit. Jag tror vi kör över dem på en lite kalla. Ja, ja okej. Ja, jag blundar. Jag kollar inte. Locket på det. Locket på. Nej, vi kan köra utan faktiskt. Vi ska kolla lite vad vi har för värme nu. Ja, men det ska nog kunna funka. Den är fin. Vad ska du göra i... Ja, den då? Ja, det får du se sen då. Ja, ja, ja. Ja, men jag gillar det här. Ja. Jag vill inte veta för mycket. Nej, precis. Det bara komma som en chock liksom. Ja, exakt. Då är det ju inget roligt. Ja, okej. Okay. Nej, men då är det dags att slänga på den här rackaren då. Ja, ja, nu kör vi här. Nu kör vi. Uff. Köttet, vad är det något speciellt? Alltså, vart, du har handlat det någonstans eller är det... Ja, men jag har varit in på Solhallen här på Karlstad på Kilslapp. Ja, ja. Fina grejer det. Misstänkte det. Ja. Är det viktigt? Är det liksom stor skillnad i Salahallen i disken där eller öppna frys- eller kyldisken där inne på ICA? Det är klart det är skillnad. Ja. Det är klart det är skillnad. Ja. Och du känner den skillnaden? Ja, men det gör man ju. Ja. Ja, ja. Framförallt känslan med när man går in. Verkligen. Från någon fråga vad man vill ha, man får lite bra koll och hjälp där. Skär upp om man vill ha mittbiten. Och, ja, det är precis, fint. Ja. Precis. Man vet ju inte vad man får om det är vakuumpackat. Nej, det är lite som att... spinna på roulettehjulet där då. Men vad säger du? En grillöl? Ja, en grillöl! Det där blir perfekt. Det här är ju halva grejen. Det är det. Det är det. Njuta lite. Definitivt. Och det är ju det som är bra om man kör en smoke fire, för då har man ju lång tid på sig. Ja, oj vad jobbigt. Då måste fan få bli en till. Ja. Ja, det var ju synd. Vi skålar på den då. Det gör vi. Skål! Skål, skål! Uff. Kall. Kall bira. Det är också fördelen med att grilla på vintern, ja, eller hur? Verkligen, ja, verkligen, verkligen. Ja. På sommaren då hade man behövt stå där med en kyl, springa ut. Ah, det är perfekt. Oh, ja. Oj, oj, oj. Det är maskin alltså. Då har nog vi ska in med dem här där det är lite kallare så vi inte gör bort oss här. Ja, men nu är vi nära. Nu är vi riktigt nära. Och här ser vi ju lite resultatet av lamb racks och baby ribs. Sparrisen med serranoskinkan. Tomaten. Potatis från grunden. Den har vi bara kört i ugn. Salt, peppar, örter. Lite vitlök. Ja, nu börjar vi närma oss. Okej, här kommer med brickan. Här kommer jag med brickan. Åh, herregud. Okej. Alltså, det här är... Okej. Och ja, oh, här var såsen, det märkte det. Det var såsen. Åh, herregud. Vart börjar vi här? Jag hade nog börjat med baby ribsen och lite lamm. Och så går vi på det tyngre på slutet. Du måste förklara för mig först. Vad är det vi upplever här just nu? Här upplever vi ju slow-cooked, rökt baby ribs, lamb racks, sparris, tomat, potatis. Och så har jag fan har glömt fläske. Jaha, okej. Okay. Jävlar, nu är det bråttom. Jaha. Fläsket. Okay. Är det kvar där ute? Nej, det är där inne. Jaha, okej. Okay. Ja, men jag sitter kvar. Ja, ja, ja kvar. Nej, det är lugnt, det är lugnt. Helvete, fläsket. Där har vi det. Där har vi det. Jaha, okej. Okay. Oh, oj, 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 oj. Ja, men det var ju de vi kikade på där ute. Ja, precis. Tyckte vi saknade. Precis. Ja, tror vi. Sampe äter mycket. Ja, ja, nej, men det gör jag. Ja. Jag kommer äta upp där. Du behöver inte vara orolig. Nu så ska vi se. Det är inte riktigt fulländat än. Men nu börjar vi närma oss här. Jaha, okej. Okay. Nu kom du med den där. Nu kommer jag med den rackaren med. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Det här är ju oxen. Det där är oxen. Vad händer här då? Åh nej, kommer jag börja brinna och grejer nu? Ja, akta dig nu. Ja, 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 jag aktar mig. Okej, nu snackar vi. Nu snackar vi. Värsta showen här. Ja. Okej, och då ligger den och marinerar lite där. Får till sig värmen.
Okej, alltså det här är en godisbricka. Det är en godisbricka. Ja. Det här är en riktig barbecue. Ja, ja. Lite av varje. Jag tror jag börjar med sparrisen. För jag tyckte den lät så intressant det där. Jag vill kolla också om jag känner skillnaden på bacon eller inte. Omskär. Jag fattar vad du menar. Wow. Hur gott som helst. Vad hade vi för sås? Är det någon barbecue och någon bea? Det är en barbecue och en pepparsås. Okej. Testar vi den här först då. Oh my god. Har du gjort den här själv? De här? Den är från grunden. Nej, barbecuesåsen har jag fuskat på faktiskt. Okej, men det är helt okej. Den här var helt sjuk. Vad har du lagt på tomaterna? Parmesan och chili. Mm. Det är så godis. Det är så mycket godis här. Allt här har väl gått länge? Yes. Exakt. Yes. Åh, herregud. Det här var helt otroligt. Alltså mörigheten som har skapats är ju sinnessjuk. Det är ju det. Det är ju det. Det blir fint. Det blir väldigt fint. Men alltså, du kör väl inte det här alltid när du grillar? Nej, nej. Smoken liksom. Jag skulle inte ha tålamodet att vänta så där länge. Det är ju helgerna. Fint, vet du. Mm. Bara köra på. Det sköter sig ju självt väldigt mycket. Ja. 3 timmar på rubben, 3 timmar på grillen. In i folie, på med lite äppeljuice. Ja. Bara sköter sig själv 2 timmar i folien. Ja. Sista timmen med barbecuesås. Nej, det är bland det goda sätet. Nej, du förstår inte. Det här är ju... Wow! Återigen, ni som kollar på YouTube. Jag blir nästan ledsen över att ni får inte uppleva den här smaken. Där hemma nu. Det kanske är sen kväll, till och med natt. Ni är lite hungriga. Men ni har ingenting i kylskåpet eller skafferiet. Och sitter jag här och gått i med den här brickan. Jag vet hur arga ni är på mig just nu. Och ni ska veta att det är väldigt, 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 väldigt gott där. Då testar vi fläsket då. Det här kommer vara intressant. Åh, herregud vad gott. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt sjukt gott alltså. Okej. Kom in och testa den. Kom in och gnag lite här för fan. Ta den här och gnag lite på den här. Det här är helt sinnessjukt. Det är helt sinnessjukt. Ta en pommes och dippa i den. Alltså den här. Den här vill man ha recept på. Ja, den här vill jag verkligen ha recept på. Wow! Men den här var helt sinnessjuk. Ja, den här var helt sjuk. Hur gör man det här? Vad är det för glaze? Vad är det för... Är det hemligheter eller? Hemligheter kanske, möjligen. Nej, det är ganska enkelt egentligen. Smokefiren gör ju mycket av jobbet, så är det ju. Framförallt äppeljuicen, vet du, med äppelvinägern i. Och skapa, ja, att det inte blir för torrt. Lång tid. Hur länge har du haft ett intresse för grill? Och hålla på med sådana här prylar? Nej, men det är länge. Det är länge. Absolut. Ja, det är så? Ja. Oxen. Nu kör vi här då. Jag känner att den är väldigt medium, eller hur? Det är den. Ja, den är ju vacker alltså. Den är vacker. Väldigt vacker. Det var nog den saftigaste oxfilén jag har käkat i mitt liv. Är det så? Är det så? Ja, nej alltså. Ja. Jag har svårt att få till oxfilé bra. Alltså jag menar, det blir oftast det där torra liksom. Vad gör jag för fel? Nej, det är väl värmen kanske. Ja. Det är väl så. Ja. Men framförallt så gör ju flamberingen sitt och man får fruktsmaken och det är från rommen. Ja, oxfilé, potatisen här och lite sås. Nej, alltså ni förstår inte. Allt smakar så otroligt mycket och det smakar så otroligt bra och det är tuggmotståndet. Men inte för mycket tuggmotstånd och det är bara... Kombinationerna och det, även jag ska säga alltså. Din familj är ju liksom, de är lyckligt lottade som får det här. För jag antar att du står för käket mycket. Jag står väl för det roligaste käket, så är det ju. Tyvärr, det är väl så inte att säga. Men frugan står väl för vardagsmaten och jag för finmaten. Ja, ja. Det är bättre än julafton där alltså. Det är det. Det sjukaste jag någonsin fått serverat, skulle jag vilja påstå. Jag vet inte vad som kan toppa det här. Och ribban satte du... Jävligt högt upp nu kan jag säga. Ja, det är härligt. Det är härligt. Ja, hörni. Jag ska njuta vidare av maten här. Och sen får vi höras lite senare. Men tack som fan.
Tack. Jag tyckte faktiskt det kändes jävligt bra. Det är roligt. Kul att få en sån skön kille på besök. Får ju laga mat åt han. Viss problematik är ju med timing och allting. Får det perfekt och det är inte helt enkelt, men kändes bra ändå. Däremot så kunde jag komma ihåg och lagt på fläsket då. Det känns ju inte så roligt att stå till och laga någonting och servera och så säga bara fan fläsket, vart är fläsket? Den var lite seg, men jag hoppas han är nöjd. Ja hörni, vad ska vi veta Håkan? Jag hörde nu bakom kulisserna att deras barn älskar Nocco. Alltså verkligen. Han knäppte faktiskt en burk framför mig här nu när han satt och kollade hockey. Så jag tänker väl att jag ger dem två flak Nocco. Och sen såg jag faktiskt en sån här låda bars i ett sovrum här. Helt sjukt faktiskt. En classified caps, en forsmössa, 25 plus reklam och så vidare kan det. Ja du Håkan. Ja. Tomten kommer tidigt i år. Ja, fränt. Så här har vi lite julklappar. Från mig till dig. Jag vet inte om det är tillräckligt med tanke på vad du har burit med. Jag hörde att ena sonen din, han gillar Nocco. Det gör han. Det kanske du också gör. Jo, men absolut. Så två flak av det. Ja. Och sen gick jag förbi ett gamingrum här. Ja. Och då såg jag faktiskt att det var en här, sån här låda med bars. Den här smaken där. Ja. Tänkte jag, perfekt. En mössa ifrån Fors. Ja. Väldigt limiterad liksom. Det är ingenting vi ger ut sådär egentligen, men självklart. Och härligt. Sen en schysst kepa på det. Härligt. Jag hoppas att det är okej i alla fall. Absolut. Ja, mycket bra. Mycket bra. Du... Nöjet är att ha er här. Ja, det är så. Ja, för fan. Vad kul. Jag vill bara säga stort, stort tack för att jag får komma hit. Hänga med er. Hur trevligt som helst här. Och ge världens välkomnande och otrolig mat. Det är upplevelsen var... 10 av 10 verkligen. Det ska ni veta, ni som kollar här. Hoppas jag att vi kanske ses någon gång igen och kanske jag bjuder på grill då. Det skulle vara jävligt kul. Ja. Jag tror säkert vi kan hitta på något mer trend. Ja, absolut. Grymt då, Håkan. Tack själv. Ta hand om dig. Detsamma. Ha det bra. Detsamma. Hej, hej. Hej. Ja, nu har det blivit dags att dra hem till en person som heter Kalle. Och jag pratar inte om Kalles chokladfabrik, inte om Kalles kaviar och inte om Kalle från Odiffat. Utan vi snackar om Kalle vid grillen. Och det ryktas om att... Jag vet faktiskt inte vad han ska bjuda på, men vet du vad det ska bli? Det ska bli intressant att se om hans grill levererar tillsammans med han. Handen i handsken, det är den funktionen... Ni förstår, det är det jag är ute efter. Nu drar vi till Kalle, det är grillen. Häng med! Vi kommer fram till Kalle Flygare, tror jag. Ska gömma sig här inne någonstans. Går rykten om älg. Går du med? Gonna have a good day. Tjenare. Tjena kingen. Kom in. Är det bra? Ja, kolla. Ja, jo, det är fint, Där. Jag stiger på. Ja, stig in. Jävla kinghatt alltså. Eller? Ja. Måste reppa värmen. Ja, det är därför eller? Mm. Ja. Och jag bjuder på älg idag. Ja, så var det. Mm. Ja, men... Tja, jag heter Carl Edlund. Idag ska jag bjuda Sampo på lite älg här. Jag pluggar här i Karlstad. Från här egentligen. Lite ovanför, men det blev en polares hus idag. Det där grillen är, det är det som är det viktiga idag. Så att, ja, det här blir skitbra. Mm. Då är vi här då. Jag har preppat ganska mycket i förväg. Ja, just det. Det ska bli smidigt, men det mesta är kvar att göra faktiskt. Är det kantarell jag ser det, eller? Det är det faktiskt. Ja. Jag hade tänkt bjuda på en kantarellsås till älgen då. Vad gör moroten där då? Just nu ligger den bara här, men sen ska den på grillen. Ja. Dela lite bitar och på lite kryddor och olja. Jag tror det blir bra alltså. Fan vad trevligt. Den flyger på grillen samtidigt som köttet då. Okej. Okay. Men jag måste se köttet. Får jag det? Ja, just det. Det går helt bort. Här ligger det. De marinerar. Det har gjort under natten också. Men okej, har du någon rolig historia? Berätta om älgen. Eller är det från affären bara?
I affären är det inte från. Det är skjutet lokalt faktiskt. Okej. Hemma. Det är en farsa till, eller en polare till farsan som fixat det. Ja. Så att det blir skitbra tycker jag. Ja, jävla nice. Ja. Ja, men alltså, jag har käkat älg förut, men det var jävligt länge sedan. Så det ska bli jävligt kul. Mm. Ja, och då ser vi grillen där ute också. Fan ja. Trevligt. Ja, men det är bra. Får man slänga ett öga på den eller? Det gömmer sig ju en koljanne där bredvid. Ja, fan, den skulle man nästan tagit. Eller hur va? Vad fan har det gjort för ont? Vilket jävla löv! What the fuck? Jaha, nu... drar vi igång skiten här. Vad är en Austin and barbecue? Ja, ingen Weber idag, jag vet att du gillar ska det. Du starta den här med locket nere? Nej, vi kör den nu gör vi. Fan. Alltså, den här är ju bra använd. Det ser man ju direkt. Det ser man direkt faktiskt. Ja. Så där, nu är flamesen igång här hörni. Fan vad kul att vara här. Och att du bjuder på eld tycker jag är jävligt roligt. Och hatten är på också och representerar det. Värmland ja. Till max verkligen. Jag såg lite bilder på det innan hur det såg ut och jag tänkte att jag måste... Vem liknar jag? Vem du liknar? Ja. Är någon du gått utifrån? Nej, egentligen inte, men jag fick höra det. Hoja! Hoja? Är det inte så? Ja, jag saknar bara brillorna och sågen. Ja, och masken där också. Ja, just det. Okej. Okay. Ja, jag saknar en hel del grejer. Kingen, vi gör så här. Lycka till. Ja. Showen är din. Jag sätter mig och degar i soffan så länge. Då kör vi. Ja. Fan vad gött. Nu förbereder jag morötterna som också ska in på grillen samtidigt som köttet faktiskt. Ta lite vid sidan. Det är gött med lite krisp tänker jag. Bredvid. Nu tänkte jag förbereda potatisen också. Det sista. Jag tänkte göra... Hasselbackspotatis idag tycker jag verkligen om. Så köttet här, lägger upp det fint. Kör på lite salt och peppar. Det har kommit upp lite i värme här nu också. Skönt att se. Kör på dem där. Och sen också. Det där ljudet gillar man. Steker sig lite här. Drar ner på värmen också. Drar ur vätskan tills vi ska sätta till lite smör. Det här är kantareller som morsan faktiskt plockat själv. Så jag har bara lagt ner dem i blöt så att de ska få lite, för de är torkade innan. Och sen när de har dragit åt sig lite vätska så är det i med smör. Och sen är det vetemjöl och så här så den får en bra konsistens. Ja, börjar redan lukta asmycket kantareller. Jag kan inte snåla. Sampe gillar fett. Det är lite roligt, jag fick reda på att det skulle vara med här. Igår förmiddag blev inkallad direkt så jag hade lite stress med mig och kom på recept. Men marinaden, det var faktiskt morsan med och hjälpte. Sen har jag en överraskning och ett hemligt vapen i slutet. Jag har fixat vin och Emil, killen som är hemma hos nu, hans farsa brygger egen öl. Så den ska förhoppningsvis bli jävligt god till det. Ja, nu sitter jag med boysen här och polarna i soffan och inväntar Kalles mat. Vad tror vi grabbar? Kan han det här? Är han duktig på det här? Nej. Alltså han är helt okej igen, men det kan bli svårt att vinna för honom tror jag. Ja, nej. Vi hoppas på något bra. Ja, men jag tror han löser det här fint alltså. Ja. Vi har lite blandade åsikter här. Jag vågar ändå tro att han kan ta hem det här med tanke på hatten han har på skallen. Ja, den är magisk. Ja. Ja, den hjälper ju. Vad tror du? Jo, men jag tror på Carl. Han är vårt största hopp och ja, men vinner han inte så får han stryk. Ja. Fan då. Jaha, Kingen, du börjar lukta lite godis här då. Eller hur? Det är kanter... Fan vad länge sedan du börjar käka det här. Men det är inte så mycket du gör. Va? Det är ganska lite. Tycker du det? Ja, eller kanske bara ska vara en liten touch. Jag tänker det. Eller vad du ska göra? Det är kantarellsås. Ja. Det ska bli en ganska tjock, men nu säger jag kanske det var lite sånt. Nej, men jag vet, nej, jag sa bara någonting. Ja. Jag sa bara någonting. Jag ser en burk där. Ja. Är det handplockat? Det är det. Nice. Nu i höstas. Oj. Vad är vi här då? Den där har jag dock gjort.
Det är vitlökssmör. Ja, luktar riktigt trevligt. Men okej, och köttet, är det igång eller? Det är full gång. Ligger det ute på grillen? Ja. Nej, och du står här inne. Du har inte koll på det. Jag har koll, jag har koll. Vad fan. Jag lovar att jag kan. Så ska jag ta och kika. Det där. Oh jävlar, här kör vi. Okej, okay. Men vad är det där? De är brända. Det där får man göra om sen. Det där skiter vi in nu. Vad fan? Jag visar det här för fan. Nej. Jo. Vad är det som har hänt? Jag kanske glömde bort att den stod där. Men vad är det för något? Det är morötter. Ja just det. Du, jag har varit hemma hos två andra ja. I såna här videos. Ja. Som också bränt sönder morötter på grillen. Alltså? Så du är inte den första. Det är okay, skönt, jag lägger den här då eller? Gör så. Men hur ser köttet ut där under? Jag blir lite orolig alltså. Ska vi kika eller? Har du något verktyg? Inte här ute. Jag får gå in och göra det. Vänta. Alltså jag vill inte skrämma upp det, men det är... Det är lite... Ser lite hur läskigt det är där under. Så jävligt bra. Äsch, det är till för krisp, vet du. Vad sa du? Det är till för krisp, vet du. Ja, jo. Kingen alltså. Kingen. Visa kameran här nu. Där uppe är det... Ja, alltså jag behöver inte äta det där liksom. Det här uppe det räknas, vet du. Ja. Men det här är... King shit skulle jag säga. Det här är riktigt king shit. Ja. Det är en stor bit också som du ser. Ja. Det hade inte varit bättre att skära upp den innan kanske. Nej. Nej. Gjort det gjort, vet du. Ja, gjort det gjort. Ja, fan det här blir skitbra. Kör hårt. Det blir inte så bra, vet du. Ny set av morötter. Fixar det snabbt. Vi kanske inte skulle måla upp det så, men lite gjorde man bort sig framför Sampo där. Jag gillar helst att ha lite snålare med kantareller, men Sampes ord är min lag. Jag skulle inte kalla mig själv för grillmästare med mat. Jag är ganska bra på att för sista rycket med såsen också. Fan, dra en jävla Big Mac grej. Cola och skit. Det här köttet sjunger på sina sista visor på den här grillen. Ja, det här var en bit ifrån hur jag tänkte mig att det skulle se ut när den kom ut därifrån, men det här blev skitbra. Första gången jag grillar älg, om jag ska vara helt ärlig, och en av de få gångerna jag faktiskt grillat en köttbit är bara ett mindre fartgupp. Nu flyger vi. Ska han få en? Jag vet inte fan. Du får köra smakprov. Ja. Se om de duger. Nej. Inte ens hunden vill ha det. Det var inget där. Lägga upp morötterna hyfsat fint här. Den närmaste man kan komma lyxversion av Värmlands husmanskost. Skulle jag beskriva det här som en klick utav egengjort vitlökssmör. Nu har vi två drycker att välja mellan här. Vad är det för smaskigt då? Det är ett vin som jag tänkte skulle passa väldigt bra till köttet. Vad är det för druva? Det kanske du kan kolla på där. Det kanske står någonstans. Det står kanske någonstans på om du kollar noga. Okej, okay, vart är den ifrån då? Skafferiet. Jaha, jag tänkte mer på land och kanske... Jaha. Kanske står där också om du kollar. Ja, fan. Karlstad, sjukt. Alltså du? Ja. Ja, men det, jag tänkte det är egenproducerat här tyvärr. Men tänkte jag, det skulle passa väldigt sjukt. Alkoholfritt vin, det är perfekt. Ja. Bra för ginsen och sådär va? Ja. Ska du hälla upp det här? Ja, men jag häller upp den här. Får jag göra det? Eller vill du göra det kanske? Jag har en... Ja, då, okej. Jag har någonting planerat för dig. Något riktigt imponerande. Så om du bara sätter dig... Jaha. Tar det lugnt. Ja, förlåt. Det är okej den här gången, men... Jag hörde att du skulle lära sig vin här. Ja. Ska vi se då. Vad tycker du om den? Ser den bra ut? Ja, nej men det gör den ju. Vad fan. Det här är ju... Ja, men det är bra grej. Det ser jag där. Ja. Du luktar det. Jag vet gärna luktar lite. Men vi kan hälla upp det först.
Det, nu, vad händer ifall jag inte gillar det här nu? Du häller upp väldigt mycket. Det gör ingenting. Nej. Ja, bra knast. Mm. Söt. Det här blir jättebra. Det blir bra. Vi kör på den här. Vill du ha mer? Eller nej, men det, jag börjar så här. Jag börjar så här, ja. Ja, annars är bra. Kalla hit mig. Ja, absolut. Tack. Här kommer då. Du vet att idag har det varit... Jag har varit ute och kollat, det har varit motgångar. Ja. Men jag skulle säga att jag är hyfsad nöjd med... Fan, vad, vilken rolig tallrik du bjuder på. Eller hur? Ja. Nej, men titta här, du lyckades ju. Ja. Jävlar! Till slut. Fina potäter. Här har vi älgen. Ja. Du gjorde nya morötter, ja, ser jag. Ja, det behövdes. De ja. Andra kunde nog inte serveras. Såsen var det nice. Hade du velat gjort lite mer kanske? Nej, skit i det. Jag ser att du har gömt det brända med lite sås. Eller? Mitt bästa där i alla fall. Ja, nej men okej. Okay. Vad kallas den här rätten för då? Gourmetspinn på värmländsk husmanskost. Ja, okej. Okay. Bra. Bra namn. Prova älgen då. Ja, kör den. Ja. Ätbart. Fick en liten kolbit där, det är fine. Ja. Det ger lite smak också. Ja. Potatisen ska bli intressant. Och... Vad är du mest nöjd med då? Såsen. Mm. Lite hård potatis. Vet inte riktigt om den var klar. men det var bra. Det var bra. Det var bra. Ja. Det smakar gott. Absolut. Jättebra sås. Vad bra. Hur mycket salt har du i såsen? Mycket salt? Ja. Vill du testa lite? Jag vet inte. Testa det. Var det salt va? Eller är det bara jag? En gnutta för mycket salt. Nej, det är bra. Nej, men det är bra. Så här, ni som kollar på videon, det är en fucking kung. Så här, vi fick två stycken avhoppare som fick corona mitt från ingenstans. Så den här legenden ställer upp in i det sista och bjuder på fucking älg i Karlstad. Han ska cred. Boys, en applåd. Vad fan. Det är bra. Det är generöst med kött, du snålar inte. Du vet att jag behöver proteinet liksom. Ja, vad fan. Jag skiter om det var lite för salt. Jag skiter i fall potatisen kanske inte var helt klar. Det är ätbart med alla dina motgångar. Det var bränt och du vet så här, folk garvade. Nej, det var bra. Här, absolut, ja, det var ja, det. Ja, men det gömmer sig lite mört här. Jag fortsätter avmuta maten. Ja. Du kan gå och chilla så länge. Mm. Jag chillar, dricker lite vin. Man pratar med mig. Mm. Så har vi en dialog sen. Ja. Vi har en liten sista överraskning som kommer gå med köttet väldigt bra. Jag kanske är några bonuspoäng där som kan tippa upp mig på den här första platsen för Karlstad. Lite hemmagjord öl. IPA. Så väldigt närproducerat. Ja, men titta där. Jag tror ändå att den ska vara trevlig. Ja. Nu ska vi se vad IPA:n går för. Jag har svårt för IPA alltså. Mm. Det har den. Ja, kan ha. Den här var bra. Nej, alltså ärligt. Är det så? Ja, fan. Du är pappa stolt. Ja. Vad heter han? Jonas. Det här var schysst. Skål på er. Ja, nu har Sampe smakat maten då. Det gick relativt bra i sätt med hur det gick här ute. Men listan som jag kunde gjort bättre, den var ganska lång var den. Så som var god i alla fall. Lite salt. Det var kul att han var här och jag kunde laga mat till han. Även fast det inte blev något bra. Hallå där kingen! Jävlar! Här kommer jag med lite presenter. På toppen här har vi... En schysst kepa. Jäklar. From me to you. Tack. Sen har jag fixat en hund till dig också. Tjena. Oj, man kanske inte håller hundar sådär, vet inte. Förlåt. Nej, jag skojar bara. Lite bars. Sen har vi ett flak Sunny Soda. Och vi har 21 burkar päron. Jävlar. Ja, det här är det okej eller? Ja, man hoppades på lite mer, men det här blir bra. Ja, det blir... Ja, oj. Tack som fan, helt tack ärligt. Du gjorde det jävligt bra, ja. Det måste jag verkligen säga. Och du bjöd på en rolig show. Ja. Så det vill jag verkligen tacka som fan för. Och att du kommer här och hoppar in i det sista. Det ska du fan ha cred för. Och det tycker jag ni också ska hylla Kalle för här. Tack som fan. Tack själv. Hörs. Det var ett nöje. Det är bra.
Ja, good folk. Tack så fan för att kolla på den här videon. Nu kanske undrar, vad fan är det här för något? Jo, jag har köpt min egna Volvo 7-färs. Hur jävla fin som helst. Körde till Karlstad. Det var härifrån jag köpte den. Den är så jävla fin så jag vet inte vad jag ska säga. Nu tillbaka till grillvideon här. Vem var egentligen bäst i avsnittet? Jag måste säga Håkan. Big shout till dig. Alla var otroligt duktiga. Alla hade sin egen typ av karaktär. Leo, du var otroligt, otroligt duktig. Jag måste verkligen säga det. Och Kalle där i slutet, du var nog roligast. Jag skrattar mest där. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Kommentera vilken stad jag ska dra till i nästa avsnitt. Så ska jag nog glida vidare i min 7-färs. Hej på er!